var det nästan mitt. Och där är vi väg. Jens Fåglar. Men Dogge! Då skickar jag efter kubben. Och så ut nu då från första bay. Det är Douglas före Jens. Vi har Caroline och sen har vi Otti då på fjärde plats. Vi gör han ute då. Tredje sträckan då. Vi börjar närma sig då tredje böj. Det är Douglas före Jens. Och så har vi Caroline då och sen har vi Otti då där. Och så kommer de in nu då. Målgången. Ska vi se om Jens kan? Nej, inte riktigt. Då hade vi då Douglas etta, Jens tvåa, Caroline trea och så Otti då kommer in där då på fjärde.